Ja, det kan hända. Marijuana. Nu är det för sent för att gå i. Ta bara av dig linnet och hoppa ta in. Av. Kom igen. Alltså jag tänker inte simma. Alltså det är kallt. Som satt. Ja, men hämta det då. Vad fan spelar du för? Nu får du dricka den där ry. Nu får du vara skön. Nu är det vatten. Du klarar det. Nu när du står i vattnet ska du göra så här. Drick hela i vattnet. Du måste ju fixa frillan. Nej, jag måste smaka. Jag fattar alltså. Sikten alltså. Ta tänderna. Han är impotent. Oh! Okej, det var alltså en riktig... Var det bara en flygplan? Test! Test! Kasta ut resten. Jag hjälper. Ta du bara, kämpa. Nu häller vi ut den. Fan, det...